Hallå på er och välkomna till ett nytt avsnitt. Här bakom mig, här har vi ett sågverk och vi ska få komma in och se hur det fungerar. Ja, Jonathan, tjena! Tjena! Man ser i bilden nu vart vi har hamnat. Det är inga frågetecken. Hit har jag åkt med några gånger tidigare. För här har vi en timmerbil som blir lossad just nu. Och nu är vi alltså på ett sågverk. Det är här liksom det tar vid efteråt. Efter att ha kommit in bilar med timmer, då är det ni som tar vid. Ja, precis. Här är vi ju nu egentligen i början av processen. Här håller vi på och lastar av en timmerbil som precis har kommit in här nu då. Ja. Och vi tar väl in någonstans runt 60 bilar i dygnet här för att vi ska hålla oss igång då. Men 60 bilar per dygn, men då är det snurrar på nästan dygnet runt där, eller? Ja, här kör vi, på sågen kör vi dygnet runt på vardagar och så har vi lite underhåll då på helgerna. Ja, vi ska ju gå hela linan runt här, tänker jag. Men det är tanken. Steg 1, det är att lossa bilen. Det är det de håller på med nu. Jajamän. Och sen då? Sen tar det vid med en jäkla massa andra grejer. För det kan väl diffa rätt mycket på det som kommer in. Allt är väl inte samma lika? Nej, men så är det. Här lastar vi av bilen nu och sen nästa steg är att vi kommer att gå vidare till våran timmersortering. Och där kommer vi att sortera då. Det är sorterat per träslag och sen så är det framförallt kvalitet och dimension som vi sorterar i sen. Ja, just det. Det är mycket ganska kralliga maskiner där inne. Det krävs rätt stora maskiner för att hantera de här vikterna som vi gör varje dag. Ja. Det är det. Vi har höglyftare här som lossar dels bilarna men även också ställer på inför barkmaskin och inför sågen som vi kommer titta lite på senare. Ja, just det. Den ska matas också. Ja, samma maskiner matar även sågen. Precis. Men det blir liksom, här kommer det in en råprodukt. Ja. Det är den som lossas här bakom oss nu. Ja. Och sen tar ni vara på i princip allting. Här tar vi vara på allting då. Vi barkar ju stockarna först och barken använder vi, så vi självförsörjande när det gäller värme, det använder vi till våran panna. Aha. Och sen har vi då våran huvudprodukt som blir sågen och det är ju då sågade trävaror. Ja, just det. Och sen blir det lite spån och flis då som går till massabruk eller till pellets. Ja, just det. Som eldas liksom. Ja. Det kommer flisbilar och hämtar då. Ja. Ja, just det. Här har vi, det ser ut som ett klassiskt transportband ungefär. Och det är ungefär vad det är också. Här är ju då mätstation, så här sorterar vi alla våra stockar då. Ungefär, det är drygt 20 000 stockar i dygnet som vi sorterar i en 3D-mätram och sen så sorterar de i dimension. Okej. För att sen då det ska bli rätt produkt. Ja, så i princip allt som kommer in, innan det görs något mer med det, då passerar den här stationen. Allting passerar här innan vi tar vid då när vi kommer till sågdelen. Ja, just det. Det här är som Men, första steget innan sågprocessen kan man säga. Men den här, det är någon, ser ut som en röntgenmaskin ungefär. Men... Den här, den tittar om det är en spiksökare. Det är den ser om vi har något skrot i träd. Jaha. Ja, metall. Det är obra att få in det till sågen. Det vill vi inte ha. Nej, precis. Det ska vi hålla oss undan då. Men vad är det mer den här sorterar ut då? Den känner... Det är även kvalitet. Så har vi exempelvis för mycket röta eller krok, då sorterar vi ut även det. Jaha. Så att även kvalitet tittar vi på såklart. Okay. Och sen lite utifrån alltså diameter och sånt där? Ja, diameter. Så vi har ju alla våra sågklasser som vi kallar det. De baseras på ett kvalitet och ett diameterintervall då. Och även träslag såklart. Okej. Det är inte trä som trä allting eller? Det är det inte. Det här har vi gjort väldigt komplicerat kan man tycka. Men typ 20 000 stockar? Ja, drygt 20 000 stockar i dygnet måste vi köra för att hålla industrin igång. Ja, jäklar. Men här ser man ju de åker förbi liksom. Ja, man känner av varenda en. Ja, här har vi ju, nu har ju vi en mätning, men här har jag också möjlighet dels att hantera själva långbanan då, som vi kallar där de går på stockarna, men sen också om vi kan se vissa kvalitetsavvikelser så har vi möjlighet att fånga det här då. Mm. Men gör man någonting liksom visuellt med ögat också, att man sitter och håller koll på? Ja, men du ser ju här att man kan ju se stockarna. Ja, precis. Och sen finns det några speglar och så som man kan se om det finns defekter, om det ser att det är en stock som kommer in med mycket röta exempelvis, då vill vi ju
Kan man trycka på en knapp då så Då kastas kan man den åt trycka på en sidan? knapp så sorteras den ut. Då. Jajamän. Här, det ser ut som en stock. Och Ja. sen ser det ut som att det är det här ni vill såga till Ja, i stocken, eller? precis. Här anpassar vi ju då så att den hamnar i rätt sågklass som vi säger. Så att vi plockar ut de produkterna vi vill göra och sen så anpassar vi så att den här stocken passar för det. Då. Men för det byts ju hela tiden på skärmen här. Det här är ju varje stock som går förbi. Ja, det är det? Ja, den mäter varje stock. Aha. Och så gör den en teoretiskt sågningsmönster då med plank och brädor. Och sen så optimerar den i vilken hög den ska hamna efter, baserat på den datan. Då. Och det blir olika mått på allihop då, utifrån vad som är mest effektivt på just den stocken. Precis, vad som passar bäst i just den stocken. Åh jäklar. Ganska avancerad teknik. Ja, det är klart att utvecklingen går ju framåt hela tiden såklart. Men det här är ett bra verktyg. Här får vi ju optimalt värde ur stocken kan vi säga. Verkligen. Både när det gäller i utbyte men även i virkesvärde i slutändan. Ja. Men det finns väl jäkla massa olika mått och dimensioner på slutprodukten. Men Ja. kan ni gå in här också och hårdställa att men nu har vi lite klient med 45 liksom. Kan vi göra lite extra många sådana? Det skulle vi kunna göra, men många gånger nu så anpassar vi efter det produktsortimentet vi har och vart den stocken passar bäst. Om man säger. För att få så lite spill som möjligt. Ja, precis. Och varenda en. 20 000 sådana här. Varje stock ska mätas, det är viktigt. Men det här, att göra det här manuellt, det hade ju... Ja, dels hade det inte gått, men det hade ju tagit ofantlig tid. Liksom, om man ska Då hade vi inte kunnat kört så här snabbt om man säger så. Utan då hade det tagit lång tid. Ja. Så att den skannar som in varenda en. Det blir som en 3D-modell av varenda stock. Precis. Varje stock mäts in och bestäms då vilken typ av produkt som passar där. Men här ser man ju verkligen att det är ju ingen stock i den andra lik. Jag vet inte vad man säger, men att det diffar ju något fruktansvärt liksom på det som... Ja, det kan ju vara att det är olika avsmalning på stocken. Ja. Det kan också vara om den är lite krokig åt ett håll så måste den kompensera för att de här centrumbitarna och de här sidobrädorna ska passa. Då. Så den gör ju en optimal anpassning på varje stock. Men sånt här då, alltså det är väl ändå ganska ny teknik det här. Hur gjorde man förr? Förr då gjorde man det manuellt. Ja. Då var det med ögat och sen var man ute och gjorde mätningar, kontrollmätningar då. Så då var det ju fullt manuellt om man går långt tillbaka i tiden. Ja. Och resultatet av det då, dels såklart det går inte att mäta med den här effektiviteten, men också att det blir fruktansvärt mycket spill kan jag tänka. Ja, vi har kommit, det är det man minimerar med det här, kommit liksom. jättelångt i utvecklingen när det gäller att ta rätt på allting från stocken. Det måste jag säga. Så det är kul. Vad blir nästa steg? Nästa steg det är, då ska vi såga stocken. Då ska vi dela upp det här stocken till plank och brädor. Ja, just det. Vi kikar. Det var här inne vi var alldeles nyss då. Ja. Mätstationen. Precis. Och sen fortsätter ju bandet och så ramlar det av stockar lite här och där, eller? Ja, här sorteras ju då i de olika kvaliteterna som vi var inne på innan och dimension. Och det är 44 stycken fack här då som vi kan sortera i. Så att maskinen, eller när den liksom mäter in stocken, då bestämmer den vilket fack den ska puttas ur i? Ja, precis. Och sen och tittar man framåt här så ser man, här är det ju sorterat nu i de större högarna där man ser de olika sågklasserna då, så det blir ju baserat på vilken produkt det ska bli. Varje hög här framför oss nu. Just det. Och sen då så tar vi, baserat på vad vi ska såga nu då, så tar man från den högen och lägger på intaget till barkmaskin som sen går vidare till såglinjen då. Så typ de här högarna, det är liksom, allt det här är sorterat? Det är sorterat och det väntar på sågning nu då. Ja, just det. Precis. Och jag tänker, här var det väldigt liksom synbart att den här högen här till exempel. Just den här högen här, där har vi lite grövre trimmer i den då. Precis. Men sågen, då ställer man in den att nu ska vi såga det här. Ja. Och då matar man på med det materialet som är mest lämpat. Det är för det då. anpassat för exakt den produkten vi ska ta fram då. Så måste vi ta rätt sågklass hela tiden. Ja. Men det ser ut att vara liksom, där ligger de lite på kö. Är det inmatningen där då?
Ja, här är ju inmatningen då till barkmaskin. Så här barkar vi stocken i alldeles innan den ska sågas. Och det görs med alla i princip. Barken, den kan man inte ha på det man sågar ändå. Den vill man bort med ändå. Barken ska bort den. Ja. Och så har man bara hittat på någonting att göra av den barken istället för att... Ja, vi tar tillvara på allting från stocken. Så att barken den blir värme och sen så huvudprodukterna i stocken, lite grann som vi såg innan här, det är ju baserat på stockens storlek och vilken produkt vi vill ta fram. Och det ska vi in och titta på nu i sågen här. Ska vi titta lite närmare på det. Ja. Det här det blir det som den visade på datorn vid inmätningen. Precis, det här kan man ju säga är själva hjärtat i industrin. Så det är här vi delar upp stocken då i plank och brädor. Ja. Och här har vi ju då redan anpassat storleken på stocken för att den ska vara rätt för de produkterna vi vill ta fram då. Mm. Om man går tillbaka till där den liksom mätte in den. Ja. Om vi säger att en av de här 20 000 stockarna, vi kallar den stocken för Pelle. Ja. Och sen hamnar han på bandet och så åker han i sitt fack. Ja. Och sen blir han liggande där ett tag. Ja. Och sen hamnar han liksom här. Hur vet den här att det är Pelle som kommer in? Man kan säga så här, Pelle umgås med massa fler Pelle. Så att vi summerar alla Pelle i en hög. Ja. Okej, så att just det. Så att då behöver man inte liksom, alla som kommer in här ska de är kunna gå och ta anpassade ut. för den produkten. Så att vi har gjort som... Och det är ju för att vi ska ha fullstora sågbatcher då. Ja, just så det. vi har en större hög med virke som är anpassad för den produkten. Man kan säga att det är som en mall och alla som kommer in här nu, de passar i den mallen. Exakt, och är det någon som avviker här av någon anledning så har vi möjlighet att sortera ut den en gång till här. Ja, just det. Det blir som en andra sortering här också. Precis. Så då tänkte vi väl ta och gå en sväng efter linjen och kolla hur det ser ut där då. Ja, tänkte se vi gör det. Det brummar lite där, men vi går igenom och kikar i alla fall. Ja. Då är det här vi stod och kikade på nyss, men nu är det lite fika så de har tryckt på paus. Nu har vi pausat lite grann. Nu kan vi kolla nu törs in. vi faktiskt titta. Nej, men här har vi egentligen första stationen då i såglinjen. Så här, det är en reducerare. Så här reducerar vi ner det till ett block innan vi sågar isär det till plank och brädor. Ja, det såg ut som liksom fyrkanter som kom ut på andra sidan där. Precis. Så här skapar vi ett block av stocken. Ja, men tar man då egentligen, den är ju mer eller mindre rund när den kommer in, men sågar man den så precis, alltså så nära det går för att få den till ett block då? Ja, så vi tar den ju så långt ut som möjligt i stocken för precis. att ha så högt utbyte som möjligt. Då. Så exakt. Så här gör vi ett block och sen så i nästa station så blockar vi den igen och sen så tar vi en plank och brädor av det. Ja. Det här ni liksom tillverkar och gör här då, är det liksom, det är plankor man kan köpa på bygghandeln mestadels, eller vad blir det i slutändan? Ja, i slutändan så kan man väl säga som så att det blir ämnen till de som gör produkterna i bygghandeln. Så våra kunder är i huvudsak hyvlerier som sen hyvlar de här. Så vi säljer sågade ämnen. Ja, men sen är det ett steg till Det är ett steg, innan man hamnar på brädgården på bygghandeln liksom. då är det ett steg till i processen. Så att i princip alla våra kunder de har ju ett hyvlerier och där hyvlar man till bygghandelsprodukter. Ja, just det. Men det mesta vi tillverkar det går emot bygghandeln. Mm. Är det som är liksom det finaste? Ja, det finaste, det vi liksom är bäst på här, det ska jag säga, det är synliga produkter och det är främst paneler, alltså ytterpaneler som du har på väggen hemma. Det är våran största produktkategori. Men går de också till en hyvling innan det blir? Ja, det gör de. Ja, det gör de. De hyvlas också. Just det. Det luktar lite träslöjd överallt. Här luktar det gott tycker jag. Ja, verkligen. Även om det är mycket liksom smart teknik bakom så är det ändå i grund och botten, det är ju en såg som ska såga en planka. Alltså,
här händer det grejer hela tiden. Saker går sönder och ska bytas ut och det är liksom... Här händer det ju saker hela tiden såklart. Och det är ju som... Det är plank och brädor vi tar fram och alltså centrumbitarna i själva blocket, kan man säga filébiten, de blir ju oftast då... Den finaste? Eller? Den finaste produkten, och det blir ju oftast panelämnen då, kan man säga, i mångt och mycket. Sen har vi en del andra industrikunder och mot möbler och annat. Men, och sen har vi brädorna då som längst ut i stocken, de går mycket mot emballagemarknaden till exempel. Ja, just det. Ja. Det kan bli lastpallar eller? Pallar och lastpallar. Just det. Men är det också för att man vill hitta liksom, ta tillvara på så mycket som möjligt? Att det här kan vi göra det av och det här kan vi elda med så vi har värme och det här kan vi... Ja. Så vi tar reda på hela stocken i processen. Men om vi säger att om du skulle liksom gå på tok ordentligt här inne då. Nu måste ni parkera sågen. Då kan ni ändå liksom ha flödet med att ta emot timmerbilar, mäta in och liksom lägga på hög och sådär. Ja, det flödet kan rulla ändå då, eller? Det kan rulla ändå så länge vi inte har ett jättelångt stopp. Då blir det till slut propp då. Men de sitter inte ihop i varandra utan det är ju som en separata avdelningar på industrin. Så länge ni har plats i högarna? Så länge vi har plats då kör vi på. Men hur, liksom, om det skulle sluta komma timmerbilar idag då? Ja. Hur länge skulle ni kunna såga ungefär? Alltså hur mycket vill man ha på lager? Är det här liksom lagom? Några dagar, sen börjar det på ta slut. Inte mer ändå alltså. Nej, det går ganska fort. Oj, ja, för 60 timmerbilar på en dag. Ja, det är klart. Man tycker att det är stora högar där ute. Men... Ja, men det går, vi förbrukar en hel del också. Så att några dagar klarar vi oss om det skulle ta helt stopp. Men sen måste vi börja på att fylla på igen. Ja, just det. Här är gamla klingor. Ja. De här har sågat, vad sa du? Ungefär 15 000 stockar går de innan de måste bytas då. Okej. De ser inte jättesliten ut, de där. Nej, men det märks i maskineriet, märks eller? Verkligen när man stoppar in nya grejer. Ja. Och speciellt om det skulle vara lite kallt exempelvis. Då märks det väldigt väl på klingorna. Aha. Alltså om materialet som kommer in? Om det är fruset. Aha, okej. Men här har man då innan det där som såg ut som en liten röntgentub. Alltså man har stenkoll på att det inte sitter någon spik eller annat konstigt kvar i materialet. Det måste vi säkerställa. Att vi inte har in någon spik eller något annat. Eller sten vore ju också dåligt. Det händer väl ibland, men det är ytterst sällan. Så att det är slitaget av att bara såga egentligen då? Det är det. Men kan man fräscha upp de här igen så man kan köra dem igen? Ja, vi slipar dem ju konstant. Ja, ni gör det? Ja. Men 15 000 stockar, det låter som att man byter klingor och sen är det bara att köra på. Men det blir ganska många klingbyten ändå eftersom det snurrar ganska många stockar. Det blir ju nästan ett par klingbyten då i dygnet som vi måste göra genom varje dygn vi sågar. Ja, jäklar. På varje... Hur många stationer är det då? Det är 2 sågstationer efter linjen som vi måste byta till fräscha par då. Nu kommer det ut färdiga paket här. Det är som när man var liten och byggde någon sån här, kulbana. Att allt åker runt så här, fast det här är lite på riktigt. Det är på riktigt där. Och det hänger ihop allting och det vill ju till också att hela flödet fungerar så att det inte blir stopp någonstans. Det är det viktigaste. Och här har vi nu då en sista stationen på sågen kan vi säga där paketerna kommer ut. Ja, och det är då innan de ska stå i vårt mellanlager i väntan på att komma in i våra torkar. Så det är som nästa station det är torkning och sen efter det då kommer till justerverk och det är där vi får fram våran slutprodukt då kan man säga. Okej. Men torkas alltså det är den naturliga fukten i... Virket är fuktigt. Ja, okej. Och vi torkar ju då ner virket till någonstans mellan 8% till 18%. Och så säger att det ska in inomhus i någon möbelfabrik eller liknande, då måste vi ner lite lägre fukt. Ja. Händer det att det blir lite block i pinnen eller man tappar en sån där någon gång? Det händer någon gång ibland tyvärr. Och man blir på tårta då? Då blir det till att hugga i och jobba lite grann. Nej, men som tur är händer det inte allt för ofta. Så att, det är ju också en säkerhetsaspekt i allting att vi säkerställer att vi inte får paketras och annat. Nej, precis. Det här är justerverket. Så nu är virket torkat och så ska det in i vårt justerverk här då. Okej.
Men justerverk, vad gör man där då? Ja, det är här det blir våran slutprodukt. Så här kapar vi om det behövs. Vi tar bort någon defekt kanske på plankan eller brädan. Men framförallt så kvalitetsbestämmer vi allt virke här. Okej. Och så paketerar vi det till ett virkespaket som sen går vidare till våra kunder då. Men det var därför längderna inte spelar någon roll i sågen. För det är här man sätter längden. Exakt. Här blir det längdat och kvalitetsbestämt. Ja. Är det här lite samma som vi kollar på där ute på bandet och så blir de avputtade i sitt fack liksom? Ja. Så nu hamnar alla pelleplanket tillsammans här också? På justerverket så sorterar vi här efter längd och kvalitet. Ja. Så de här facken de blir ju till ett separat paket med rätt produkt. Och det är det som är tanken här. Med samma lika i varje fack? Ja. Ja, just det. Men då blir det någon slags inmätning här också då? Att man kollar av varenda bit som kommer in också? På här mäts varje bit med automatik med en kameramätning. Och alla sidor mäts på biten då. Och så kvalitetsbestäms den och kapas det rätt längd också. Och vad kan bestämma en kvalitet? Är det mycket kvistar och skit? Eller? Det kan vara kvist, det kan vara lite tjurved, den kanske är lite krokig eller någonting. Så att allt det har ju betydelse på vilken kvalitet det blir i slutändan. Just det. Men det är liksom... Det är, vad ska man säga? Det är ett levande material. Alltså det kan, även om det kommer från en såg så kan det fortfarande diffa liksom. Det kan det göra. Ja. Det är ganska mycket som händer i trät som vi måste fånga upp på varje bit. Ja, jäklar. Trucken där då, han står och väntar på ett paket nu då, från justeringen. Nu är det ett paket på väg ut där, precis. Det är truckar, det är höglyftare och sen är det lite vanliga hjullastare också som går här då. Ja, det är det. Vi använder ju höglyftarna främst på timmersidan och här där vi är nu då, i mellanlager och färdigvarulager, där är det brädgårdstruckar som vi kör. Och sen de maskinerna som gick med vanliga skopor, är det typ flis och bark och sånt där de hanterar? Ja, och lite städning och så då. Ja, just det. Precis. Men hur många är ni som jobbar för att liksom dra runt hela på ett skift eller vad man ska säga? Ja, så på hela sajten här så är vi 100 anställda totalt. Ja. Och ett skift så är vi ungefär drygt 20 stycken. Så det är det som krävs för att det ska gå runt en dag? Ja, liksom. På alla avdelningar. Nu har jag fått ett paket där va? Ja, nu är det där på väg till kund hoppas vi då. Det är torkat och plastat och allting är klart då? Det är helt klart. Du såg att det där var ett paket som kommer gå till norsk bygghandel. Okej. Det ska bli norrmän som sitter och dricker pilsner på det där om några år. Troligtvis är det då det vi ser. Ja, just det. När man jobbar med sånt här då blir man lite yrkesskadad när det kommer till trä och plankor. Jag har insett bara när du och jag har gått och pratat här att man blir hemmablind lite grann. Det är mycket man går förbi varje dag. Om du åker på bygghandeln och ska ha några plankor till trallen hemma, tar det lång tid för dig att välja rätt eller? Frugan blir helt tokig på mig. Jag går och vänder och vrider på varenda bit. Vad tror du är liksom som folk, gemene man, inte vet och förstår när det gäller liksom trä och plank? För det är väl lite som mig, man tänker att ni sågar väl bara dem och sen är det färdigt liksom. Nej, men det är en ganska avancerad process mot en relativt enkel produkt kan man säga. Ja. Det ska gå igenom många delar från att vi mäter in det till att vi sågar och tar rätt på kvaliteten hela vägen. Det är viktigt. Ja. Och innan det hamnar på någons altan eller vägg så har det gått igenom en ganska intensiv process. Har den processen liksom förändrats med åren eller har den sett ganska likadan ut, bara det att sätten har liksom förbättrats, om du förstår vad jag menar? Ja, processen är relativt lika, men däremot tekniken går ju verkligen framåt. Så att vi blir ju bättre och bättre och tar vara på kvaliteten och se till att skapa riktigt fina och långlivade produkter. Mer effektivitet i flödet och man tar tillvara på restprodukter eller biprodukter bättre och sånt där, eller? Absolut, vi tar ju tillvara på allting idag. Men här var ju en jättehög med flis som vi gick förbi nu också. Precis. Det är det som kommer från sågen, eller? Exakt, det här kommer från sågen. Så här har vi ju då spån och flis. Ja, just det. Och det blir flisbilar då som kommer att hämta det. Exakt. Nu är vi liksom början av sommaren. Ja. Är det prime time nu eller snurrar den här verksamheten på året om?
Alltså vi producerar ju året om, men våran prime time kommer nu med bygghandelssäsongen drar igång. När man vill igång och bygga sin trall. Alla ska ut och snickra. Alla har ju då tinat fram en massa saker man vill göra och då kommer våran säsong igång på riktigt. Ja, just det. Men vi producerar året runt, det gör vi. Men ni vill egentligen inte ha något jättelager färdig produkt heller, utan det ska ju rulla hela tiden det också. Vi omsätter ju faktiskt lagret hela tiden här. Ja. Och vårt färdigvarulager omsätter vi minst en gång i månaden. Okej. De som jobbar här, då, vad är det man får göra? Man får köra lite maskiner i alla fall, va? Ja, det finns ju ganska många uppgifter på ett sågverk. Vi har ju en hel del maskinförare såklart. Sen har vi då operatörer inne i produktionen. Ja. Underhåll är ju också ett viktig del på sågverk såklart. Sen har vi lite tjänstemän då, som har hand om ekonomi och försäljning. Ja. Jaha, men här bakom måste ha färdiga paket som väntar på att bli utlastade egentligen. Ja, nu väntar vi bara på bilen här, sen så ska det vidare till kund. Ja. Men alltså, trä och plankor då, det är ju en väldigt gammal produkt som används i generationer för att bygga saker. Finns det något på marknaden som hotar det, eller kommer man fortsätta använda trä? Jag tror man kommer använda trä. Det är en jättebra produkt. Den binder koldioxid och den är en långlivad produkt. Så jag tror absolut på trä i framtiden. Jag tror trä växer på marknaden. Mm. Det var kedjan då, från timmerbil till virkespaket. Sen hade man ju kunnat stått och nörda ner sig hur länge som helst. Jo, det finns, men vi har gått igenom hela industrin här nu då, så nu är vi tillbaka där vi började. Ja. Men det är lite som, det är mer än vad jag trodde i alla fall som man gör och mycket mer teknik. Ja, det var det första gången jag kom hit också. Ja. Jag insåg att det var en betydligt mer komplicerad process än vad jag trodde. Ja. Vad är det roliga med att jobba med det här då? Det roligaste med det här, det ska jag nog säga, det är nog entreprenörsandan hos personalen. Ja. Och att vi får investera och fortsätta och sikta på framtiden. Det är det som jag tycker är roligast. Ja. Och materialet i sig då, med sina utmaningar. Och det luktar gott i alla fall. Det luktar gott. Jo, men trä som byggmaterial kommer att ha i framtiden för sig. Så att jag ser positivt på det. Ja, jäklar. Det är spännande att få kika. Ja. Allt ni har. Tack! Ja, är det så att ni som har kollat blir lite sugen att jobba här, så är det faktiskt så att de söker folk, och speciellt nu inför säsongen. Så att klicka på länken i beskrivningen så kommer du vidare till ansökan.